Leif Karlsson, generalsekreterare Svenska Cykelförbundet, är här ikväll för att ta emot pris för Mikael Lindgren som vann årets ledare. Vad tror du Mikael känner för detta? Jag tror att Mikael är oerhört stolt över det här priset och han har jobbat för det länge. Och han är en otrolig ledare som ger mycket inspiration och entusiasm bland både utövare och ledare. Han jobbar väldigt mycket för att prestationen ska vara i den miljön att både ledare och cyklister ska kunna prestera på topp när det väl gäller. Och under 2017 så lyckades han väldigt bra med det vid VM-tävlingarna där vi fick 5 medaljer då, 2 VM-guld, 2 VM-silver och ett brons. Så att en otrolig inspiratör för paracyklisterna. Vi är jättestolta över att Mikael är en ledare och att han jobbar inom vårt förbund. Han är ett föredöme. Hur pass stor del tror du han hade i de framgångar ni hade i Sydafrika och VM där? Han har en väldigt stor del i de framgångarna just genom att han har jobbat mycket med detta och också varit med och byggt upp paracykel i Sverige. Han har haft ett stort stöd av en vapendragare under många år, Bengt Axén, som också har varit en parhäst till Mikael, så att han ska också ha en stor del i de här framgångarna. Ni är ett av de förbunden som har inkluderat paracykel i Svenska Cykelförbundet. Hur funkar den inkluderingen har du sagt? Jag skulle säga som så att vi har 7 stycken landslag idag i olika discipliner och alla har samma bemötande och hantering från förbundets sida. Vi satsar resurser på samtliga 7 landslag. Varje landslag har också en grengrupp som jobbar specifikt med utvecklingen. Och vi ger stöd och förutsättningar för respektive landslag. Tittar vi på inkluderingen så har vi också kommit så pass långt så att paracykel är en del av vårt stora senior-SM varje år. Och nästa år har vi utvecklat den konceptet till att våra SM-tävlingar som blir en SM-vecka både inkluderar ungdomar, seniorer, paracyklister och mastercyklister, alltså veterancyklister. Vad skulle du säga är hemligheten för en lyckad inkludering? Dels så måste vi ju se att alla individer har samma möjligheter och samma rättigheter. Också samma skyldigheter förstås. Men att vi så att säga behandlar alla på samma sätt. Och att vi ger alla samma förutsättningar. Och här ser vi då hur ett bra ledarskap har gjort ett kännetecken. Och verkligen har gett ett resultat för paracyklisterna som under 2017 var vårt mest framgångsrika landslag av samtliga. Mm. Hur pass stolt är du som generalsekreterare att ha Mikael Lindgren i ditt förbund? Jag är otroligt stolt över Mikael. Det är en fantastisk ledare men han är också en fantastisk person. Och tittar man på hans egenskaper så det är den typen av ledarskap och egenskaper vi söker. Jag förstår också att han har ett stort stöd hemifrån från sin älskade fru Susanne som hjälper honom så att han kan åka på sina resor och utveckla sporten. Han har också tackat cyklister och ledare både för landslaget och utvecklingslandslaget. Och även så har han velat framföra ett stort tack till sin älskade mor som en gång i tiden fick honom att bli ledare inom paracykel när han med all sin energi behövde få ut den på något sätt. Och då sa hon, du kanske borde ägna dig åt handikappsport som det hette på den tiden. Du som har så mycket energi. Så att vi på Svenska Cykelförbundet är otroligt stolta och vi gläds med Mikael för den här framgången. Och önskar honom lycka till, nya satsningarna och nu tar vi sikte mot nya VM-guld, nya OS-guld och ännu mera framgångar i framtiden. Svenska Parasportgalan presenteras av Scandic.